Det är dags, final i vår skoltemavecka. Och vi har bjudit in flera skolungdomar som ska få ställa sina frågor direkt till utbildningsminister ja, Det har varit en intressant eh, vecka. Vi har fått en del kritik. Eh om den svenska skolan, och vi ska hantera det på många sätt. Lite senare så kommer Jon Björklund hit också och debatterar med Gustaf Fridolin. Men nu har vi några kompisar från verkligheten här. Ja. Välkomna! Välkomna hit. Robin, Mina, Lou, mm. Leonard och Fahad som kommer ifrån dels Kastanjens skola och också Kultramar här i Stockholmsområdet. Ja, Lou, skjut! Du har en, en fråga ja, till ministern. Vi har ämnen i vår skola såklart och i de här, vissa av de här ämnena, till exempel typ SO eller NO, så har vi liksom flera små ämnen. Till exempel SO har man ju historia och mm. geografi och sånt där. Och då brukar vi hålla på med till exempel historia en gång om året på ett läsår. Liksom. Um, och Efter varje sånt här ämne, till exempel historia, så brukar vi ha en stor uppgift eller ett prov mm. som liksom sätter betyget på mm. hela den här terminen och då hela läsåret. Liksom. Man har bara en chans Ja, man har bara en chans. Och liksom, det, är, det är kanske inte jättestort. Det är ju, så, länge man, så länge det är inte är sista terminen i nian liksom, så borde inte det göra jättemycket. Men om man tänker, alltså det är inte bara så. Utan om man tänker i ett större perspektiv. Vi pratade i, förra gången vi var här i alla fall om psykisk ohälsa. Mm. Och Det finns personer med psykisk ohälsa mm. och det finns personer som kanske inte har satsat så mycket i skolan, till fram till kanske 8-9. där de kommer på att jag vill börja satsa. och Det är ju liksom det bästa som kan hända. I, liksom, om man Men inte att har satsat... man inte har ja chans att bli bättre? Mm. Ja, det finns liksom, man kan inte höja sig för skolsystemet är upplagt så. Att man ska bygga liksom upp. Fattar du frågan? Ja, verkligen. Och det är inte så det ska funka. Utan här var ett problem att man genomför det här betygssystemet så snabbt så att det blev en hel del missförstånd från början och en del av dem lever tyvärr kvar. Och ett av dem är att man ska hacka sönder ämnen i moment och när man är klarat av ett moment så är det över och gick det inte bra då så går det inte bra alls. Så ska det ju inte funka. Hela poängen med att gå i skolan är att du ska vara lite smartare i slutet av en kurs eller ett ämne än vad du var i början. Så du ska ju inte kunna allt från början utan du ska få flera chanser, flera möjligheter genom kursen att klara alla momenten. Det ska inte vara så sönder men du, om det är ett missförstånd, mm. hur, hur ska du kommunicera ut det till skolan om skolan har inte fattat att det är ett missförstånd? Vi, vi gör en del saker nu. Alltså dels har skolverket för, precis före betygssättningen i förra gången gått ut med väldigt tydlig information. Och framförallt när det är så att man har det svårt i ett moment men klarat de andra bra hur man ska betygsätta då. Så det har blivit lite bättre tror jag de flesta beskriver det som. I gymnasiet där det här blir som du beskriver, ännu svårare. Därför att i, I grundskolan så, så är det ju ändå slutbetyget i nian som är det mest avgörande. Men gymnasiet har man ju betyg hela tiden, i varje kurs där går vi nu mot som man Ekström berättat mot, mot ämnesbetyg istället så att man har ett betyg för varje ämne mm. och det är ett sätt att börja lösa de här problemen så vi gör grejer mm. betygssystemet i sig behöver inte vara fel på men det rullades ut alldeles för snabbt Vi får på mina lärare det är vi går vi dags du går i 7 Leo Leo vad har du för fråga ja, i min årskurs har vi minst 30 elever i varje klass och detta mm. skapar problem när läraren inte har tid mm. att hjälpa alla elever i skolan eller i klassen. Då. Um, varför är det så många elever i varje klass? Jag skulle säga att det här är det allra viktigaste. Mm. Uh, när, för Det som avgör i skolan är ju väldigt mycket vilken tid man får med sin lärare. Mm. Att man får den där tiden och får någonting riktigt svårt förklarat. eller när man har det tufft av något annat skäl, att man får bygga den, den relationen. Och för att möta det så anställer vi nu fler i skolan. Mm. Så vi, man ska faktiskt ner i skolan alldeles för mycket och finanskrisen den fick skolan bära i allt det där som hände 2008-2009. Det fick skolan bära alldeles för mycket. Men nu anställer vi fler vi anställer fler än vad elevantalet ökar. Både försöker vi anställa fler lärare trots att vi har lärarbrist. men vi anställer också fler av annan personal. Elevhälsan, studie och yrkesvägledare, skolbibliotekarier och de där andra som gör att läraren kan få mer hur man, tid. Ja, hur ser man till då att det blir så att, att lärarna får mer tid med eleverna? Eller eleverna snarare får mer lärartid? Ja, men det handlar om två saker. Dels så många man är. Alltså att vi, vi får till pengar till skolan så att man kan anställa, det gör skillnad. Och vi har anställt ungefär 13 000 fler i skolan de sista två år. Åren. Men sen handlar det också om vad läraren gör. Alltså att vi minskar pappersarbete för lärarna. jag gör ju också att man får mer tid. Vi digitaliserar ju nu de nationella proven. Hur jag många tycker du skulle vara lagom? Jag tycker 20. 20 vore bättre. För ja. alltså, just nu, jag känner. Alltså, det finns människor i min klass jag inte känner. Som mm. jag liksom aldrig pratar med. Och det men du känner... går 27 var också, ni jag kanske inte har hunnit gå så länge ihop. Och ja men jag har ju gått med dem i snart fyra år. Mm. Mm. Och då, liksom, alltså, jag pratar liksom inte med dem och så. Det känns som liksom, att det är alldeles för många mm. just nu. En liten fest en... kanske <laughs> skulle kunna göra susen. Har ni ja. oftast en lärare i klassen eller händer det ja, att ni har flera har oftast... lärare samtidigt? Nej, vi har en i mm. varje ja. ämne. Ja. Ja, då kan jag säga ja. som lärare också att då, då är det tufft när man har så ja. många elever. Och det är därför vi behöver anställa fler. Mina, vad funderar du på? Det är lite ja, samma fråga, nästan. Ja, ja. liknande. Um, undersökningar som gjordes för något år sedan visar att det är fler personer ett år som söker till Paradise Hotel än till lärarhögskolan. Och när lärare är sjuka brukar det oftast bli så att, eh, i många skolor i alla fall, att lektionerna blir inställda för att man inte hittar några vikarier, för att eh, vikariepoolen har slut på folk. Vad tror du att den här enorma lärarbristen beror på? Det beror på att man inte värderat läraryrket som man ska. Och det är precis det vi måste vända, och det är det vi håller på att vända nu. Så nu har vi faktiskt fler som söker till lärarhögskolan, och det... det Examineras nu fler lärare än gjort sedan 80-talet och det är fler som söker än på mycket, mycket länge. Så man, fler vill bli lärare, men det beror ju på att vi dels rensar i pappersarbetet, försöker jobba för en bättre arbetsmiljö i det som kan vara, tycker jag, ett helt fantastiskt yrke när man får, får rätt möjlighet att göra jobbet. Men också att vi höjer löner. Alltså, om läraryrket har halkat efter andra yrken så länge så att det har varit som att politiker bara liksom värderade när det är val och i ord. Man måste också casha in, man måste höja lönerna. Och det gör vi nu. Så 60 000 lärare får nu höjd lön med statliga pengar. Mm. och Det är viktigt för attraktiviteten i yrket. Men det en väldigt praktisk fråga. Man, då har, det kan man ju uppleva att det är mycket vikarier. Det är några mm. lärare som är, de har det tufft och många blir sjukskrivna. Och sen så kanske inte man har några vikarier. Har man rätt att kräva som elev så här, att nej, nu, nu får ni... Nu vill vi ha Komplementen, nu får ni fixa så vi får läsa in det här för vi har missat. Ja, man har rätt till det antal timmar som finns i timplanen. Man har rätt till det. Man har också rätt till mer stöd. Alltså mer stöd än timmarna i timplanen om det är det man behöver för att nå målen. Och vi håller på att reglera upp det där ännu hårdare nu. Så att vi reglerar timplan i stadier som man verkligen kan följa upp att alla elever får sina timmar. Och vi inför någonting som heter läsa, skriva, räkna garanti. Alltså att i de första åren säkerställa att elever som... Ha lite tuffare med läsningen eller räkningen, få hjälp redan då så man inte ska behöva gå till sjuan, åttan och halka efter i väldigt många ämnen för att man inte fått med sig grundkunskaperna. Känns man måste vara lite påläst när man är elev och så här idag för att få, få, få sin rätt? Jo, men det är väl lite så, man måste vara medveten om sina rättigheter. Men samtidigt så har man ju skyldigheter som elev också för att man ska lära sig så mycket som möjligt. Det är inte alltid upp till läraren att få, få mig att lära saker utan jag måste anstränga mig lite själv. Absolut. Det här, är det, det här är det hårdaste arbetet ni kommer att ha. Jag tror inte det finns något annat jobb där man kräver av alla att bli lite bättre varje dag. Men så är det som elev. Det finns liksom egentligen inga släktdagar utan man ska lära sig lite mer varje dag. Hur har du på ditt jobb? då? Ja, jag ska också gärna bli bättre. Det finns inga släktdagar som minister. Men på det sättet är faktiskt att vara elev det tuffaste jobbet man har. Och om man ser det. Och Känner det och känner ansvaret i det, då tror jag faktiskt att vi verkligen kan vända svensk skola. Mm. Tycker ni att eh, lärarna verkar ha det kul på jobbet? Ja, uh, Det väl lite, beror väl lite på så här, hur klassen läraren i fråga har. Mm. Jag kan uppleva att Lärarna får ganska lite respekt av många elever och att de ofta inte blir lyssnade på. Eh, vilket jag känner drabbar deras undervisning, då de inte kan genomföra det de ville. Eftersom klasserna oftast är väldigt stökiga. Det hör det är jobb. Upplever jag också. du också det ibland, att det är jobb, stökigt på lektionerna? Det kan ju ske mycket sånt där, att läraren inte får den respekt den, den behöver. Mm. Men det beror också från lärare till lärare. Till exempel i min skola så finns det lärare som kan hålla lektionen helt tyst mm. i flera timmar. Mm. Men så finns det lärare som vi har kanske bara 40 minuter med, men lektionen försvinner över att de kan inte kan hålla eleverna. Mm. Och det är därför till exempel i vår skola har vi den här föreningspedagogiken mm. som innebär att om en elev inte kan bete sig i klassen så får den en speciell undervisning, för det är det den kräver. Mm. Den kan inte mm. hålla sig lugn när det finns så mycket folk runt om den. Så den får, åka, den får vara med en lärare, ensam, och studera den den behöver studera. Mm. Mm. Det är ett bra system. Hade, hade du en annan fråga? Ja, jo. Jag ville fråga om... Jag har, jag har läst om att ni Miljöpartiet satsar ju på miljöfrågor, givetvis. Och att ni satsar på att införa Ipads och datorer till skolorna istället för att man använder papper. Men jag vill fråga om man kan använda det också som i prov. För att det är mycket papper som man slösar i, både nationella proven och vanliga prov, för att man inte använder Ipads. Ja, och inte bara för att det är bättre att använda teknik, modern teknik än papper, utan det tar också oerhört mycket administrationstid från lärare. Alltså skicka ut proven, kopiera upp dem och sen sitta och rätta, rätta dem. Även rätta uppgifter som faktiskt en dator hade kunnat rätta åt oss. Så nu digitaliserar vi de nationella proven. Steg för steg så kommer vi digitalisera de nationella proven. Vi har också minskat antalet för att man helt enkelt ser till att det finns Mer tid och ge kunskap som lärare än att bara mäta kunskap. proven kan vara jättebra om de används rätt, men om de tar för mycket tid så tar de tid från att man, det man behöver lära sig för att kunna nationella prov. Mm. Mm. Apropå nationella prov, vilken betydelse kommer de att få framöver för betygen? i och med att det är Olika. Så att säga. Vissa skolor får man jättebra betyg, i andra får man sämre, även fast man kanske beställer samma på nationella. Ja, vi hoppas ju det: att när vi digitaliserar de nationella proven, så kan vi också göra dem mer lika och mer lika över år. Och Då skulle ju en väg som, som vi tror ganska mycket på vara att man knyter betygssättningen lite tydligare till de nationella proven. Inte för varje enskild elev, för att man kan ju såklart ha en tuff dag. Då ska det inte vara ett tillfälle som avgör, men för gruppen, för skolan som helhet att. Betygsresultaten på en skola ska inte få avvika för mycket från nationella För Om det gör det på en skola så kan det vara väldigt olika vad betygen betyder. mellan en en mm. skola och en annan. Och annan. det är inte bra. Du vill alltså säkerställa att alla bedöms lika genom att digitalisera nationella provens rättning? Men Delvis. Alltså genom, att, eh, genom att de nationella proven, Om vi höjer kvaliteten på dem- och gör dem mer lika, och mer lika över år, då skulle vi kunna knyta betygssättningen hårdare till de nationella proven. Att det får skilja sig lite grann, men inte för mycket och inte för mycket olika mellan olika skolor. För det blir såklart inte, inte rättvist. Sen tror jag att vi måste se att det där, det där utmärkta betygssystemet som alla gillar, tror på och tycker är rättvist det finns inte, utan det kommer alltid finnas en del problem med betyg. Mm. Och därför kanske det är bra att det finns olika vägar att söka till högre utbildning, även högskoleprov och annat, så att det inte bara är en grej som är möjligheten. Och hade du en annan fråga Robin? Ja, det hade jag. Eh, I mitt umgänge så pratar man väldigt mycket om den här skolan eller den skolan. Alltså att det är väldigt mycket skillnad mellan olika skolors kvalitet och deras förutsättningar för elever att lyckas. Hur ska ni som politiker Se till, jobba med det här så att alla har samma förutsättningar bero, oberoende av vilken skola de går i? Mm. Ja, men dels är det ju såklart det är en jättebra fråga. Och det, alltså jag tror att det är det här som mycket av problemen vi har i svensk skola handlat om att skolsystemet har dragits isär för mycket. Att det är för stor skillnad mellan skolor. Ja. Och det, det vi då gör är det att satsa på de skolor som har det tuffast. Som, har många elever som kanske har det tufft hemma inte har riktigt samma förutsättningar. Då ska man ha bättre resurser på skolan för då behövs ju skolan ännu mycket mer. Så mycket av våra resurser satsar vi på de skolor som har det tuffast. Och sen tror jag också att skolan måste bli en mötesplats igen, att elever med olika bakgrund, olika många böcker i bokhyllan hemma möts på samma skola. Och hur ska det hända? här? en sak vi gör nu är ju att friskolor med kö också får vara med och ta emot nyanlända. De har tidigare inte kunnat göra det för att en, man har inte kunnat sätta sig i kö när man är i flyktingläger i Syrien, mm. äh, ja. såklart. Men nu får de möjlighet att ta emot nya länder, mm. så det är ett sätt att göra det. Vet du, vad, du får chans att utveckla ja. det här ännu tack. mer i diskussionen med Jan Björklund om en liten stund. Tack Stålande. också, bra frågor. Jättebra. Tack för ja, ja. Väldigt bra. Ja, tack eh, och, eh, lyssna då när, när Björklund kommer också, så får du snacka vidare, Gustav. Där. Mm. Tack så eh, länge. Ja.